packa upp en högtalare som heter Gamma Pro 15. Som kommer från Saab-fabriken som tillverkar alla Community-högtalare. Community är ett väldigt fint amerikanskt märke. Det har funnits sedan 70-talet. Och den här fabriken tillverkar även massa andra högtalare åt andra märken. Ja, men det är oavsett märken och sånt. Jävligt bra grejer. Vi har sålt de här elementen i många år. Vi har noll reklamationer. 0,0. Folk är jävligt nöjda. En del konkurrenter till oss använder till och med de här elementen i sina... När de reparerar sätter de in våra element istället för originalelementen i många lådor. Och den här heter då Gamma Pro 15. Finns både nu i 8 och 4 ohm. Och det är en rejäl, det är gjuten korg, aluminiumkorg. Bra element, förstärkt upphängning här, välförstärkt. Här. Gjuten aluminium, riktigt stor spider, stor talspole, stor magnet, ventilerad. Ja, bra monterad. Det ser väl mycket mer man kan säga. Förbaskat bra grejer. Yes. Ja, det är gött.